Okej, hej igen. Det här är en, kan man säga, en ny liten programpunkt som kommer att vara när jag ser att grejer egentligen är lite för korta för att man ska göra ett helt program av det. Men så tänkte jag att varför inte bara göra, slå på kameran. Inga märkvärdigheter, jag bryr mig inte ens om man lägger upp det i en teleprompter, därför att det är lite pussel med det. Det tar tid och sådana här korta grejer vill jag hellre komma ut med snabbt. Och det kommer inte bara en massa bilder och lyxredigering, om man nu kan kalla det så. Utan rätt upp och ner. Det finns många bröder och systrar här på kanalen som gör lika. Och det viktigaste är kanske vad som kommer fram. Det kan vara jag som skriver någonting, men det kan ju också vara någonting som jag har sett. Och dagens lilla kortis är allas vår Katarina Janouch. Damen som har pennan i sin totala kontroll. Jag tycker ibland att jag kan skriva till någonting, men här har man sin överkvinna, ska det heta. Så det är så. Och vi konstaterar när det här går att alltjämt så har justitieministern inte sparkat rikspolischefen och hans gäng. Det är 2 veckor och snart kommer det vara 3 och 4 också. Och det är det yttersta tecknet på att ingenting kommer att hända och ske. Det är många människor som hoppas att någonting ska hända efter valet. Ja, men det har vi ju gjort. Jag menar, vi har ju haft regeringsrepresentanter, statsråd minsann, som knappt är torra bakom öronen, som blir tillfrågade Greta eller Åkesson. Greta! Som får samma fråga, höjt eller sänkt bensinpris? Höjt bensinpris. Vi har en tidöverenskommelse som sa att vi skulle sänka bensinpriset. Man gick ut och sa innan valet, det blir 10 spänn. Jag tror man fick en massa väljare på det. Och så vet ni vad jag kommer säga nu. Ni vet vad jag kommer säga. Ni, det blir inte mer torrt. Det blir inte ens inte mer torrt. Tillräckligt stor för den där sketchen med Georg Rydeberg. Jag tror att det var någon som räknade ut att med av och på, in och ut, så skulle det, så skulle det sluta i 14 öre bensin. Det är 14 öre bensinsänkning. Tänk det, men vi säger 1 krona. Vad ska du, kära tittare och medborgare, vad ska du göra med denna excess av extra pengar som flödar kvar i din plånbok? Tack, kära politiker. Tack, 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 tack. Ni är verkligen någonting att hålla i när det blåser, eller? Mm. Och så har vi de här då som är ute och redan börjar rucka och ranka på det här är avtalet. Att man alltså inte börjar följa det. Och vad är det för ministrar som sitter i regering och som inte ens efter ett par veckor kan veta sin plats i foderkedjan? Gå ut och fortsätta sitt SD och Åkesson-hat. Det är motbjudande. Jag såg en intervju här med den här Långben där i Persson. Han hade ju tydligen, han är väldigt fixerad vid korv. Ja, ingen fel i det. Varmkorv med halka, det är väl ingen fel på det. Men han nämnde någonting om att jobba i en korvfabrik. Att han ju inte gjorde det, utan, men det verkar som att han nog hade en liten hemlig dröm att få jobba i en korvfabrik. Vet du, jag tycker det låter som ett utmärkt förslag. Det kanske kan ordnas ganska snart. Så kan vi lämna över politiken till vuxna människor. Jag menar, vi har de här MP-skämten som har suttit i regering och lett runt sossarna i en nosring. Småungar som inte är torra bakom öronen. Och man kan vara över 26 år och inte torra bakom öronen då. Totalt naiv. Men man kan inte sätta folk som är, ja, knappt vuxna, en 25-26-åring. Det har ingenting i en regering. Det ägnar inte att göra något förtroende. Du kan och vet ingenting, lilla stumpan. Så är det. Att det sen är liberaler gör ju inte saker bättre. Jaha, nej. Vad var det för kortis nu om det som jag skulle prata om? Ni får gärna skicka förslag på eventuellt lämpliga medicinska behandlingar för gubben så att han någon gång kan komma in och hålla sig på spåret. På spåret förresten, det var en trevlig, på spåret var ju en trevlig frågetävling där, ja, när Ingvar Olsberg, sorry, nej, men det var trevligt.
Sen dess när de nya kom så jag faktiskt inte tittat på den en enda gång. Ja, ja, ja. Men Katarina, kära, kära Katarina, som jag aldrig har träffat och lär väl aldrig få göra heller. Men ser du det här så... Jag är här. Och att nå mig är jättelätt. Hon har skrivit ett par rader som jag snappade upp faktiskt på fejan. Och det är Katarina. Nu ska jag försöka ta mig igenom den här texten utan att garva allt för mycket. Vänstervaginer mobiliserar. Så ska man få köttstock. Köttstock. Vad menar hon med det? Är det någon omskrivning för det där som Johan Persson trycker i sig? Ja, köttstock kanske betyder varmkorv. Ja, då har vi löst det. Svår sextorka råder i vänsterblivna kvinnokretsar. Tider skola komma då kvinnor ligger i dikerna och skriker efter... Ja, hon skriver ett ord som börjar på K och slutar på K. Ja, kåk kanske. Ja, kåk. Ett hus är väl kåk, ja. Men inte en tum. Nu är tummetotten där igen. Men inte en tum skola givas dem. Ja, det lyder en gammal ond profetia som 2022 tycks ha blivit uppnådd. Penisbärare vägrar ligga med gråtskrikande batikhäxor som limmar fast sig på motorvägarna, kastar potatismos på världskonst och använder flytningar som ekologisk skönhetsvård. Ett kristillstånd i samhället som ETC-redaktionen, de tar det på högsta allvar. Den vaginabärande skribenten Selma Brodrej, jag ber om ursäkt för uttalet, ska vi enas om Brodrej, försöker få till stånd ett manifest för att penisbärare från den mörka högervägen ska konvertera till den ljusa vänsterfilen. Brodrej själv vägrar dejta män med läskiga åsikter i vars sällskap parmiddagar förvandlas till en mardröm. Brodrejs enda hopp att slippa förlita sig på... Jag vet inte om hon är vegan där. Ni får hjälpa mig att tolka det här för jag begriper ingenting. Brodrejs enda hopp att slippa förlita sig på gurkor, morötter och andra veganska menscertifierade substitut för så kallad köttstock. Ligger just nu i att de unga männen ska hitta tillbaka till vänsterblocket. Ja, det skriver Brodrej. Som jag inte har hört talas om, jag vet inte var det är. Vi kanske finns och intresserar oss för olika skrifter. Jag vet inte vad jag... Verkligen, säger Brodrej, verkligen den enklaste vägen för dem att få ligga. Oj, ja. Kan högermän förmås bortse från pottklippta blå luggar, tjocka nesringar, krav på särbehandling, hysteriska snöflingepsyken samt attityden att minsta tillmötesgående gentemot män måste betraktas som förtryck. Det är du. Samt överse med verklighetsfrånvänd klimatångest. Det är den värsta av ångestar som finns. Åh, jösses. Solen går upp, solen går ner. Det är sommar, det är höst, det är vinter, det är vår. Åh, det är så hemskt. Militant manshat, djup aggression mot allt som kan tolkas som ett försök att se kvinnlig ut. Vad gör inte en sugen man, kan man säga. Hon skriver kåt. Jag hoppas att kan man skriva. Vad gör inte en kåt man för lite titta? Ja, det är någonting som rimmar på titta. Hitta kanske. Ja. Hitta.se. Hitta.se. Men ligger väl med allt som inte är kremerat, tänker Brodrej. Hon grunnar vidare hur party i pussen kan bli av. Det här blir nog rödbanna så det räcker. Kan man kräva en statlig konventering? Elchocker mot toxisk maskulinitet. Ja, det kan man säkert kräva. På dem bara. Jag kommer vara den första som kommer få dubbla doser. Eller kvotering. En vänsterkvinna per högerman. Igen, det bara ryser i kroppen. Liten detalj i sammanhanget är att ingen kvinna vill ha en kuvad tandpojke i sängen. En gubbig klänning gör ingen våtmark fuktig. Men var det inte en massa demonstrationer här med att man skulle återställa våtmarkerna? Finns det någon koppling här? Ja, på fråga Katarina dessa. Outgrundligt nog vill hennes vänstersystrar främst ligga med just sådana män de säger sig hata.
i smyg. Broderay får inte riktigt ihop ekvationen, men kanske löser det sig när varenda snubbe blir kvinna. Ja, det är klart, där är det. Eller kanske något annat ur de 58 gender som vi faktiskt har sett redovisat att man har kommit fram till att det finns. Jag skojar inte, det här är inte Katarinas text. Jag såg en rapport om att man har sammanställt, det finns inte bara man och kvinna, två, nej. Det finns 58 andra varianter och jag är alltså allvarlig. En feministisk resning är exakt vad riket behöver. Varje uteblivet ligg med en vänstervagina är en andlig våldtäkt. Ja du Katarina, dina rader som vanligt är obetalbara. Det är bara du som kan få till det på det sättet. Och de här kvinnorna som du talar om som man kan se. Man ska inte döma folk efter hur de ser ut, Kalle. Nej, men det, skönheten kommer ju inifrån heter det alltid. Och det håller jag med om. Det behöver inte alls vara speciellt vackra människor på andra sidan som kan vara helt underbara. Absolut. Det har inte med utseende glömma faktiskt efter en liten stund när man har lärt känna varandra. Men lika väl som skönheten kommer inifrån så kan fulheten också göra det. Och det är nog efter det var hjärtat står någonstans och ens åsikter och mystiska förehavanden. Det är nog det som dömer mer hur människor interagerar. Det var en ny liten kortis. Jag hoppas att ni gillar formatet. Det kommer att bli fler. Nästa gång så kanske jag bara sitter och bluddrar för att tömma det här säkerhetsspärren som jag har någonstans här. Som jag aldrig, det tycks alltid fyllas upp till bredden. Hörrni, vi hörs och ses igen. Hej då.